Så där, kurvan här har en tangent i punkten. Jag ska bestämma tangentens lutning. Och tangentens lutning, det är detsamma som derivatans värde i den här punkten. Så jag tar och deriverar funktionen y'. Och derivatan på sinus, det är cos. Så jag får 4 cos x. Och derivatan på minus 3x, det är minus 3. Så där. Och sen så beräknar jag y prim pi tredjedelar, sådär. Och så sen så kör vi på det. Så då får jag lika med 4 cos pi tredjedelar minus 3. Så jag skriver här 4 och så går jag till formelbladet och så ser jag kosinus för pi tredjedelar. Det är en halv om jag inte missminner mig. Och så sen minus 3. 4 multiplicerat med en halv, det är 2. Så 2 minus 3, det är minus 1. Så svar, tangentens lutning är minus 1.